Väldigt välkomna till dagens lunchseminarium. Vi vet varför vi är här. Vi vill prata om bokmässan och mer. Jätteextra välkommen till Ola Unsgård som sitter här, Lisa Bjurvald och Ann Ige. Så varmt välkomna och vi kör igång helt enkelt. Det blir tid på slutet för frågor. Ni får hemskt gärna delta. Tack. Tackar. Hej, hörs jag? Denna mic funkar. Jättebra. Och vi har detta sänds också live på Nätverkstans Bambuser-kanal och förhoppningsvis också på Facebook. Så att detta går ut. Hej alla ni som sitter och packar upp era lunchboxar. Hoppas ni får ni är hjärtligt välkomna också. Får jag börja med att introducera Lisa. Lisa, vem är du? Hej, hörs jag? Ja, bra. Vilken härlig rockstjärnemikrofon ni har fått idag. Det känns lite roligare än såna här myggor. Jag kör en jättesnabb presentation. Jag är journalist och författare. Jag har jobbat som journalist i 20 år. Och jag har gett ut många böcker om bland annat högerextremism och främlingsfientlighet. Ja, jag heter Ann Ige och jag är redaktör för tidskriften Ord och Bild. Jag är också ekonomihistoriker och lärare på universitetet. Tackar. Anledningen till vi är här handlar ju om den högerextremistiska slash nazistiska tidningen Nya Tiders medverkan på bokmässan. Jag har fått hjälp av en forskare som heter Mattias Gardell som har gett mig tillgång till den nazistiska hemsidan Nordfront. Och lite för att höra Nordfronts reaktion. Så skriver Martin Saxlind följande. Hösten må vara här, men politiskt känns det som det är vår. De senaste dagarna har det kommit två positiva nyheter som jag tycker visar hur nationalister och invandringskritiker utökat sin makt i Sverige. Så här nöjda är nazisterna och ser det här som sin största politiska seger på väldigt länge. Det tycker jag är viktigt att ta som utgångspunkt för det här samtalet. Jag kan visa dig det sen så att vi kan gå in på det. Det är 1 september. Jag vet, det är kanske de här sakerna, men Lisa, du valde att bojkotta årets bokmässa. Berätta varför. Först kom ju beskedet om att Nya Tider skulle få ställa ut. Det var det första som hände. Det har varit många turer i det här. Jag visste redan vilka det här var. Visste att de kände högerextremister, det är koppling till rena nazister. Och blev naturligtvis förfärad. Sen, som ni vet, då får se om man kan hålla alla turer i huvudet. Men bokmässan gav ju med sig och sa att det här låter inte bra. Vi låter helt enkelt inte dem medverka i det här demokratiska forumet. Och sen så ändrade man sig återigen. Så när det stod klart att de skulle närvara, redan då var jag väldigt tveksam till om jag skulle kunna medverka. För jag tyckte det var en så absurd situation. Det här är ju en diskussion i sig, men jag kan kortfattat säga att extremhögern ligger bakom en absolut majoritet av alla hot som riktas mot Sveriges kulturutövare. Framförallt då journalister och författare som är på bokmässan. Det finns ju så mycket absurt, förutom det att de är liksom militanta nazister. Vad gör de där överhuvudtaget? Liksom det mest grundläggande. Sen så hände två saker som gjorde att jag definitivt ringde upp min bokförläggare och sa att det här går inte, jag måste ställa in. Det första var att en ung man misshandlades till döds på öppen gata i Helsingfors mitt på dagen av nazister ur Nordiska motståndsrörelsen som alltså är kopplade till Nya Tider. I ungefär samma veva, där hände några dagars mellanrum, så mottar en svensk politiker ett oerhört allvarligt dödshot. Han utsätts för mordbrand, han och hans familj, ett försök till mordbrand. Och också där är avsändaren Nordiska slash Svenska motståndsrörelsen. Nordiska är ju den större grenen. Så med det i åtanke och med mitt arbete på bland Expo som författare till sina böcker så kände jag att det finns inte en chans att jag åker.
För att du är rädd för hot eller för att du tycker att bokmässan har principiellt gjort fel som har bjudit in dem? Ja, det sistnämnda. Jag kanske skulle förtydliga det. Därför att jag kan inte bidra till att legitimera det här genom min medverkan. Och då ska det tilläggas, det är inte så att jag tycker att jag är en så fantastisk gäst att alla säger, oh, Lisa Bjurvall kommer inte till bokmässan. Men jag visste att jag skulle kunna göra en stor grej av bojkotten. Jag skulle kanske kunna få med mig andra. Jag skulle kunna skriva debattartiklar om det och få det här till att bli en stor debatt. Få fler att ta ställning. Och jag skulle kunna visa andra kulturutövare att om jag som är bokaktuell i höst ställer in scenintervjuer, signeringar, scensamtal, tv-medverkan. Allt det här som i bok-PR har kostat mig, det går inte ens att sätta en prislapp på det. Nog kan ni så kallade vanliga medverkande eller bara besökare på bokmässan också bojkotta. Ann, Ord och Bild valde att inte bojkotta årets bokmässa men har sen skrivit under och varit väldigt aktiva i diskussionen efteråt. Kan du berätta lite varför Ord och Bild valde att ändå medverka på årets bokmässa? Ja, det kan jag ju. Det här, precis det förloppet som du pratade om, det spred sig ju i medievärlden överhuvudtaget förstås, men också i den här lite mindre undergruppen kanske man kan säga, folk som håller på med kulturtidskrifter till exempel som vi gör. Och där fördes ju en del diskussioner och det fanns också de som valde att inte komma. Vi hade rätt mycket en diskussion av det. Man kan säga att det var två saker som gjorde det. Det ena är väldigt krasst. Vi hade skrapat ihop några tusenlappar för vår medverkan. Det är inte mycket. Det kändes som att, och det fanns ingen möjlighet att få tillbaka dem. Så det kändes som, fan, ursäkta svordomen. Men vi kan inte riktigt missa möjligheten att försöka komma ut med det vi vill säga. Och vi kände också att det kanske fanns en risk. För det såg inte riktigt ut som att du syntes. Men du fick inte med dig de stora aktörerna. Jag fick inte med mig någon överhuvudtaget. Nej. Och då måste jag erkänna att i det här spelet så kände vi lite att ja, men om vi, ingen kommer att märka, många färre än när Lisa Bjurvall ställde in, kommer alltså så här, så att det var en sån, men vi gjorde ju det liksom inte med något lätt hjärta och med liksom fokus på att vi måste följa vad det är som händer och vi måste ta konsekvenserna av det. Och det tycker jag väl kanske är det som vi försöker göra nu. Och jag vill bara tillägga en sak, det fanns också en diskussion hos oss som handlade om de riktigt principiella frågorna som jag tror att vi försöker komma in på nu. Vi blev ju alla lite ställda inför detta och där jag ändå tänkte att vi måste också minnas att bokmässan har så att säga inte varit en ren plats till nu. Vi måste liksom på något vis värdera våran offentlighet och vad det är som händer länge. Så vill jag bara säga en sak till, det här hade ju inte hänt innan. Och jag vet inte om det hade påverkat vårt beslut just för den här bokmässan. Men jag var ju en av dem som gick rakt in i nordiska motståndsrörelsen, eller den svenska grenen, på Korsvägen utanför mässan. Och faktiskt pratade med dem. Ställde frågan, är ni nazister? En lite konstig så här. Och får svaret, ja. Alltså bara så där. Det utspelade sig mer, men det hände. Och det var på Korsvägen, inte på mässan. Men vi vet att människor där var inblandade också som utställare. Mm. Jag ska bara säga att jag vill inte heller sitta här som någon slags moralisk liksom överhöghet här. Jag förstår självklart Ord och Bilds hållning. Och det skrev jag ju också sen i många inlägg att man måste göra det man själv tycker är rätt. Och det är just de mindre förlagen, de mindre tidskrifterna som har mest att förlora ekonomiskt. Ja, och men anledningen att du är i Göteborg idag, Lisa, det ska du hålla ett seminarium sen ikväll, men också att du har varit och lämnat in uppropet till bokmässan. Lade du det liksom i en liten brevlåda eller har du träffat folk också? Absolut inte. Jag tipsade naturligtvis er eminenta tidning GP som var på plats med reporter, fortfarande här i lokalen, och fotograf som dokumenterade detta överlämnande. Nu säger jag det lite skämtsamt, men det här är ju viktigt. För det är alltså över 2200 personer som har skrivit på. För att göra dem rättvisa, för att visa vilken tyngd det finns i det här, så ville jag ju att det skulle dokumenteras och inte bara smygposta det på något sätt. Och de som inte exakt känner till och har läst uppropet innan till,
Ann, du har skrivit under, så att, kan du säga någonting kort vad det står i uppropet? Ja, jag tänker inte läsa upp det. Jag kan inte ens läsa upp det ord för ord. Nej, men andemeningen är ju naturligtvis att det som hände, meningen att Nya Tider tilläts medverka, kanske det sätt som vi själva, nu talar jag om mig och andra delar av det här, reagerade på detta, och det faktum att det faktiskt hände en massa saker i och med denna medverkan. Den var inte bara okej, de står där i ett hörn i en liten monter, utan det hände saker både som de som utställare själva medverkade till och som kanske andra tog i tillfället i akt att göra. Det vill säga den där vårkänslan som du hade med där, den är ju då skriven i början på september, men det blev nog ändå så att den här medverkan fick ett antal sådana aktörer. Men jag menar, vi vet så, vad ska jag säga nu? I det så finns det faktiskt, nej men så här kan det inte vara en gång till. Bokmässan är viktig för oss. Vi är inte med en gång till om inte någonting händer. Det är ett bojkotthot med i den här, kan man ju säga. Alltså att, Och Lisa, kan du berätta lite om vad är det för... Är det bara liksom små aktörer och små förlag? Liksom den vanliga kulturmupparna eller några fler som hoppat in? Jag skulle vända mig skarpt mot det här uttrycket kulturmuppar. Jag skulle säga att det är väldigt engagerade människor. Och det är en fantastisk blandning. Just de här namnkunniga författarna som Göran Rosenberg, som Elisabeth Åsbring, som har granskat rasism, som har granskat nazismen och förintelsen, att de är beredda att sätta sina namn. På rent mänskligt plan tycker jag naturligtvis att alla undertecknare är lika mycket värda, men låt oss se det krasst. Vilka är det som kan utöva press på bokmässan? Det är de. Andra som har skrivit under är hela ABF, hela Folkets hus och parker, Svensk biblioteksförening, Författarförbundet och Journalistförbundet, som båda var för fega för att säga någonting då, har väl kanske gjort någon slags halvpudel. Och när det gäller individer, alltså en enorm mängd då, författare, journalister, poeter, tecknare, präster, politiker, lärare. Otrolig mix. Och då kan man ju säga att man kan alla gå in på hemsidan som heter upprop.nu, va? Ja. Och sen leta sig vidare där och se vilka som har skrivit under både den debattartikeln som publicerats och det vidare uppropet som har spritts här sen. Min nästa fråga är ju, ni har båda liksom lite nämnt att det förekom ett antal incidenter på själva mässan. Vad vet ni för någonting? Jag har pratat med Alexander Pascalido, vi har pratat med Emmaus, och det fanns ett antal incidenter som hände. Kan ni berätta någonting kort om det? Du först som var på plats. Ja, alltså precis. Jag kan ju säga att jag såg din bild. Så att varje gång jag gick förbi förlaget så tänkte jag faktiskt på att du inte var där. Men vi delade ju monter. Odobil delade monter. Bland annat med det förlag som har gett ut en antologi som handlar om flyktingförvar i Sverige. Och i samband med presentationen av den boken som skedde i Emmaus Björkås monter, så kom ju... jag ska säga att jag var inte där på plats, men jag har sett bilder och har ett antal vittnesberättelser som är helt uppenbart trovärdiga. Att Nya Tider kom dit och alltså störde, att liksom bredde ut sin publikation över bordet där böckerna fanns och så vidare. Vilket får betraktas som en... Det är inte ett åsiktsutbyte. Det är en ren provokation och ett väldigt våldsamt sätt att försöka skrämma och också naturligtvis i någon mening hindra liksom presentationen och diskussionen av den boken. Det måste jag ju säga, det tycker jag var oerhört konkret. Jättebra sammanfattat, och vi vet ju också att en stor del av Sveriges journalister idag utövar självcensur just på grund av de hot mer eller mindre uttalade de får ta emot. Daniel Pohl, som är chefredaktör för Antirasistiska Expo, skrev en mycket bra krönika som jag verkligen rekommenderar alla att googla upp, där han pratar om just förutsättningarna för ett sånt här samtal. Att när de kommer fram så mår det se ut som att han står där och diskuterar med en högerextremist. Men man vet precis hur långt du får gå. Du vet precis
att du måste hålla dig i schack. Det är en hotfull situation. Det är extremt obehagligt. När jag föreläser, vilket jag försöker inte göra i öppna sammanhang på ABF eller liknande, så kan det hända att hela första raden, 20-30 personer, upptas av nynazister som sitter och stirrar, alternativt fotar otroligt långsamt i en slags liksom psykologisk terror. Jag vill också tillägga det här du sa med att nynazisterna utanför. Där har ju också varit så att de stör ju ingen när de delar ut sina nazistiska flygblad. Men det är ju en oerhörd markering och en extrem slapphet från bokmässans håll att tillåta organiserade nynazister stå med fanbärare och hetsa mot folkgrupp. I länder jag bott tidigare, London, Italien, Tjeckien, anses det här med rätta som incitement, som hate speech. Polisen kommer och för bort dem. Och det bara för att också förtydliga detta. Detta har hänt år efter år. Jag kommer ihåg den första incidenten jag var inblandad i, var 2006 eller någonting där, att de gjorde den här typen av tydliga manifestationer, flygbladsutdelning, och nu står de där med flaggor. Ja, och jag tänker, för som jag nämnde förut, jag funderade lite på den här historien liksom. Alltså vad är nytt, vad är inte nytt? Jag tänker också att jag kan minnas någon gång på bokmässan, säkert sent 80-tal eller början på 90-tal, när Ahmed Rami, som ju var den här närradio, förintelseförnekare, vild antisemit liksom. Alltså jag minns att jag och några vänner stod och pratade och alltså argumenterade med honom inne på bokmässan. Alltså det har funnits där förut. Så är det här liksom bara en del i smeten? Men jag tänker att det inte är det. Jag tänker att det som du tog upp där, Lisa, alltså, vi vet att det begås mord av människor som antingen är inspirerade av de här rörelserna eller kopplade till de rörelserna. Och det är inte enstaka händelser, utan det är liksom, och det gör att vi måste se helt annorlunda på det här. Det är klart att bokmässan, alltså det ska inte vara någon sorts ensartad uppvisning av fina värderingar. Det är inte det. Det har aldrig varit det. Jag vill inte att det ska vara det. Men det är ju en konkret fråga, detta med att släppa in och att göda den här typen av våld. Och det är det som vi måste försöka stoppa, tycker jag. Och nu visar det sig att jag faktiskt i mina förberedelser hade en konkret citat från uppropet här. Och det står: vi uppmanar nu bokmässan att inte låta rasistiska utställare delta nästa år. Det är din formulering, Elisa. Berätta lite mer. Vad tänker du att den innebär? Ja, nu har jag ju varit och lämnat över det här uppropet och fått lite smått luddiga och diplomatiska svar från bokmässans håll om att det pågår en intern process där man utvärderar det här och så vidare. Jag hoppas ju naturligtvis att de kommer fram till att öppet antidemokratiska rörelser kan inte medverka. Jag tänkte på det, jättebra att du tog upp det här med Ahmed Rami. Det är så att det har hänt tidigare. Men det är ju såklart, det behöver inte betyda att vi ska tillåta det igen. För varje gång det händer får de ju backa och be om ursäkt. För det andra är ju att det är en stor skillnad på att bli medvetandegjorda om att här kommer alla experter, Expo och så vidare, och säger det här är vad Nya Tider står för. De ska ha en helt egen monter. Och ändå säga att de är välkomna. Det är en helt annan sak än att oj, det visar sig att det var en antisemit i en panel på mässan. Så förutsättningarna har varit helt annorlunda. Om man också ställer frågan, det här kommer ju troligtvis liksom, kommer vara för Nya Tider, men finns det några andra som kommer också försvinna? Eller vad kommer det här kriteriet innebära? Till att börja med så är ju inte, det finns inget klart kriterium. Jag tänker nog ändå att man faktiskt får vara, men man får utgå, alltså ja, naturligtvis. Är det uttalad nazism eller rasism, då kan jag inte se att man inte skulle kunna bara stoppa det rakt av. Men väldigt mycket sånt här kan ändå vara diskussionsfrågor, och jag tycker, ja men då får man väl ha en policy där, har någonting hänt? Är det uppenbart att något kommer att hända? Och i fallet Nya Tider så tycker jag, det har hänt. Det är uppenbart. Det finns ingen vaccination. Man kan skriva, det kanske är bra att skriva en lite utvidgad policy och så vidare. Det kommer inte vaccinera oss mot någonting. Men att inte
ta följderna av detta. Det vore dåligt. Jag måste bara säga att alltså, den här naiviteten som finns i Sverige är ju väldigt speciell. Alltså. Att man känner liksom att man måste få bevis på bevis på bevis. Man förstår inte. Alltså, jag som har granskat det i så många år. Det har varit fall på musikfestivaler till exempel. Där du får reda på att det här är ett vit maktband. Jaha, nej tack säger arrangörerna. Vi vill inte ha er med. Ni hotar de andra deltagarna och ni står för avskyvärda värderingar. Jag kan inte begripa. Samma sak nu när jag lämnade över uppropet. Inte en gång under den här långa diskussionen sa bokmässan exempelvis: självklart är vi emot nazism. Självklart tycker vi att det är vidrigt att människor har känt sig hotade. Självklart ska inte det här vara åsikter som vi skriver under på eller framstår att vi legitimerar. Ingenting. Varifrån kommer den här liksom svenska osäkerheten inför extremistiska och totalitära rörelser? Jag vet inte, men jag är verkligen bekymrad. Får jag äntligen möjligheten att fråga Ann. Moderaterna ville ju att en moderatpolitiker här i Göteborg, jag kommer inte ihåg namnet, men hans debattartikel fanns i Göteborgsposten. Han tyckte då att om man tar bort Nya Tider ska man även ta bort Sven Wollter. Så att nu vill jag att du ska svara på varför Sven Wollter får vara på bokmässan men inte Nya Tider. Alltså jag tycker faktiskt att det är väldigt intressant med den här fixeringen vid Sven Wollter som förekommer på visst högerhåll. Och naturligtvis är det ju delvis därför att Sven Wollter är så populär och älskad och sådär. Nej, jag tycker faktiskt att andra sidan att det är viktigt. Jag tror att jag och Lisa står för det vi säger här. Jag inser att det finns saker som har att göra med yttrandefrihet och så vidare som inte är enkelt och där yttrandefrihet inte har att göra med trevlighet eller konformism eller sådär. Och naturligtvis så går det liksom att hitta, alltså ni förstår, det finns ju hur mycket böcker som helst som handlar om nazism och folkmord eller vad som helst som förekommer där. Det gäller på något vis att skilja ut det. Och allvarligt talat, svenska kommunister som har uttryckt sympati för vidriga regimer och så vidare eller har en särskild syn på hur historien har gått till på det sättet finns. Jag tycker det verkar helt vansinnigt att snäva in bokmässan på det sättet. Jag tycker att vi ska vara konkreta och se vad händer nu. Var uttalas konkreta hot mot faktiska människor eller var skärs människors mänsklighet av nu? Det är det som bör vara vår fokus och där utgör Sven Wollter ett mycket mindre hot. Jag skulle också vilja tillägga här att det är otroligt bra sagt och det handlar ju också om aktiva rörelser. Alltså är det en enskild person som har omhuldat någonting på 70-talet eller pratar vi om att det är representanter för en aktiv extrem rörelse som hotar och till och med mördar andra människor? Det är klart att du inte kan jämföra det rakt av. Det blir ju bara banalt okunnigt. Bra. Tack för att ni svarade där. Vi kommer ju också försöka liksom vända samtalet lite mer mot bokmässan 2017. Och för att göra det så vill jag gå tillbaka till bokmässan 2015 när jag och Linn Hansén båda lackade till ordentligt på ett pressmeddelande som då handlade om Ungern och hur fantastiskt det skulle vara att bokmässan hade Ungern som utställare där och de skulle bjuda på ungerska viner och man skulle käka salami och allting var bara lugnt. Och det var samtidigt som Ungerns politik drevs allt mer åt ett radikalt håll. Vi initierade tillsammans med ganska många ett upprop där vi tyckte att okej, men var också om ni i er liksom marknadsföring, kommunikation, i er berättelse kring Ungern som värdland, ni måste på ett eller annat sätt tydliggöra att det finns en annan diskussion. Det finns ungerska författare som hotas. Det finns dagstidningar som stängs ner. Det finns teatrar som stängs ner. Den berättelsen visade även då på någon form av, kanske inte naivitet, men att man väljer att dra in idéer och tankar utan att problematisera dem. Och då börjar jag kika lite här liksom på bokmässans statuter och kriterier. För att det här som jag blir jag lite nyfiken på. För det första så står bokmässan att man ska vara Nordens största kulturevenemang. Samtidigt
när man läser lite längre ner så är det så att bokmässan idag ägs av Svenska mässan. Av stiftelsen Svenska mässan som har följande devis. Bokmässan är en del av Svenska mässan-koncernen. Den ägs av Svenska mässans stiftelse med syfte att främja näringslivet. Och här blir det, finns det, tycker jag, någon form av dubbelhet. Alltså vilka krav kan man ställa på en stiftelse eller en kommersiell aktör som bokmässan? Där man dels är ett vinstdrivande företag eller en del av en vinstdrivande verksamhet och dels att man blåser i stora yttrandefrihetstrumpeten och säger att man inte bara är ett enskilt företag. Har ni några tankar, idéer kring det här? Så vilka krav, alltså kan vi egentligen ställa krav på bokmässan? Och det är ingen, liksom, det är ingen offentlig organisation utan det är liksom en del av en stiftelse som ska främja näringslivet. Ja, alltså, jag skulle vilja slå ett slag för en syn på vad bokmässan gör som jag hörde nämnas i en del av debatterna och diskussionerna som försiggick på och runt mässan i år. Och det är att se den mer som ett medium i sig. För enkelhetens skull skulle man faktiskt kunna prata om Svenska mässan som en tidning eller bokmässan som en tidning med liksom de här syftena som du säger. Och på ett sätt är det ju så att det är en tidning som har kultursidor. Det är en tidning som har liksom mer av nyhetssidor. De har en utrikesdel. Man kan liksom gå runt den här söndagsbilagan som är trädgård och mat och så liksom uppe på ena. Alltså de har liksom gjort sig till detta. Och jag har egentligen ingenting att säga direkt om det, men mer än den stora poängen som gjorde som jag tycker är bra är att man också kan säga att man tar ett publicistiskt ansvar. Alltså de skulle kunna säga att de gör det. Det vill säga att de faktiskt funderar på vilka vill de låta annonsera i den här liksom, tidningen så att säga. Och det är här jag tycker att man ska göra något. Det är där man kunde gjort något med Ungern. De har inget ansvar att upprätthålla diplomatiska förbindelser med Ungern. Och de har heller inget ansvar att låta Nya Tider säga det de vill. Det finns yttrandefrihet i det här landet och det är inte den vi diskuterar. Utan jag tycker de ska ta ett sånt publicistiskt ansvar. Och att vi kan försöka leka konsumentmakt där. Det är bara det att jag inser att vi sponsrar ungefär sidan siffran på sidan 4 liksom. Ja, så tillsammans är vi ju starka. Det är ju det handlar om. Och även om folk fortsätter att ha montro och så vidare så kan det ju bli tomt i paneldebatterna. Mm. Och man får mycket kritik. Så det kan ju svida. Men självklart, en av mina stora kritikpunkter har just varit det att det ska inte behöva vara små oberoende förlag som tar ställning på det här sättet. Det ska vara de förlag som ger ut författare som har ett samvete som skriver om de här frågorna som ger ut Göran Rosenberg eller Elisabeth Åsbrink eller Alexandra Pascalido. Det ska vara de som sätter den här pressen. Och det är ju liksom groteskt tycker jag att inte Svenska Författarförbundet som jag tillhör gjorde det här. Att jag som enskild författare ska behöva gå ut och vifta och samla ihop och liksom störa folk på Messenger mitt natt och skicka ut och skriva under det här. Det ska väl våra organ göra. Men Ann, jag älskar, jag tycker det var en fullkomligt lysande metafor att beskriva bokmässan som en tidning, men alltså en tidning har en ansvarig utgivare, alltså det lyder ju under en tryckfrihetsförordning medan bokmässan inte lyder under någon form av tryckfrihetsförordning, så att de kan ju liksom på ett sätt, om man ska drastiskt, göra lite som de vill. Ja, absolut. Det jag föreslår är att de bestämmer sig för att det är så här vi vill liksom, det är så här vi vill göra policy och så. Jag säger inte att det är lagen som gör det. Jag säger att det är ett sätt att se vad de är liksom i praktiken. Nej, men jag har bara sett att jag är enig med den här själva grundidén, men då är det ju liksom det vi kan göra och vara väldigt tydliga med är opinionsbildande verksamhet och konsumentmakt. Bra, och vi kommer bara ja, då blir det andra svaret, den andra saken som varit uppe till diskussion är att om vi bojkottar att bokmässan fortsätter precis som det gör och man väljer att inte dra några liksom konsekvenser av detta, tror ni bojkotten blir av? Ja, jag hoppas det. Jag får väl starta en egen då, Stockholms bokmässa. Mm.
Oh, gud. Lokalpatrioten här, ja. Alltså. Sen tänker jag. Nej, men alltså, själv, alltså så här, vi har sagt det vi har sagt i den här artikeln och det står vi för. Och sen får vi väl följa frågan. Och jag menar, fast inte bara följa, snarare tvärtom. Vi försöker ju driva frågan och det är därför vi sitter här. Så självklart så kan en bojkott bli av. Och självklart, på ett sätt så är det ju så här att i landet så sker det ju faktiskt andra evenemang som har lite samma anspråk att liksom visa utgivning, böcker, förlag och tidskrifter och sådär. Det kan ju hända att någonting sånt växer och blir större. Och det, ja. Men jag vet inte. Jag kan tänka att jag inte helt vill blanda ihop de här frågorna. Därför att egentligen... bokmässan är ett kommersiellt evenemang. Det är helt uppenbart så. Det kan faktiskt vara viktigt även för de något mindre författarna, tidskrifterna och förlagen. De får inte samma köer som Ingmar Stenmark får eller Jan Guillou eller sådär. Men det är viktigt att vara där och möta. Att faktiskt möta folk som annars inte kommer till den radikala bokmässan tre stadsdelar bort. De gör inte det på samma sätt. Så att, för mig är bokmässan ändå ett viktigt forum, inte ett att idealisera, men det finns ju en oanad mängd möten mellan författare, texter, konst, åsikter och människor som kan engagera sig i det. Ja. Så vad menar jag? Jag vill fan värna för en rimlig bokmässa ändå. Mm. Jag tror att om vi fortsätter att sätta press på arrangörerna så är det så svårt att se att det skulle vara så viktigt för dem med den här lilla högerextrema tidningen. Att de på något sätt hela tiden skulle ta Nya Tiders parti gentemot liksom stora delar av Kultursverige. Från skribenter, författare till bokförlag. Det blir ju en extrem hållning och jag tror att om vi håller trycket uppe så kan det inte landa i det. Alltså vi pratar inte om liksom en mångmiljon aktör för mässan heller. Mm. Och då så att du skulle också, Lisa, skulle säga att det finns ingen poäng då att liksom vi svarar med att hyra Lisebergshallen och köra en bokmässa där. Vi som liksom är lite liksom, som inte gillar det. Nej, det tror jag inte. Det är för inarbetat. Nej, jag tror inte att det fungerar. Särskilt inte ekonomiskt, nej. Så att då är det liksom bokvässan vi har och vi vill liksom värna dem. Mm. Det är jätteintressant. Vi kommer då också gå in på bokmässan 2017 har ett bildningstema. Och då drar vi lite snabbt över från bildningstemat och tänket kring ord och bilds kulturarvsnummer. För det... Okej, lite krystade övergången. Men för att ändå liksom komma in lite på detta så kommer jag ha ju bildningsfrågorna. Alltså också i relation till den här, skulle jag säga, högerextrema offensiven. Bland annat den del vi ser av Sverigedemokraternas motionsförlåt. Så att helt plötsligt har bildning och kulturarv hamnat mitt i debatten. Ja, alltså precis. Det var svårt. Jag kunde inte riktigt hjälpa dig med den där övergången. Jag led lite av den själv säkert som ni gjorde i publiken. Men bildningstemat är intressant, jättebra att bokmässan ska ha ett sånt och inte bara den här liksom lite mer turistiska tecken med temaländer och sånt där. Så det är superintressant. Men jag kan väl också säga att vi kom då med ett kulturarvsnummer precis till bokmässan och det intressanta med det rent allmänt är ju att vi har haft en stor debatt om kulturarvsbegreppet och om museipolitik och så vidare som här rör sig från helt andra saker. Men som ju för oss, när vi har suttit i ett år och arbetat med det här, så egentligen de frågorna som är viktiga när vi pratar om det här med Nya Tider och så, det har funnits närvarande där med. För här ska vi ju ändå se att Sverigedemokraterna har ju lanserat sig själva som ett kulturarvsparti. Vill egentligen ersätta all annan kulturpolitik bara med en kulturarvspolitik. Det är liksom tillräckligt. Och att försöka förstå hur det kan vara på det viset och vad de menar och också vad kulturarv betyder. Det har varit en sak som vi har hållit på med och här kan vi ju se att det liksom, alltså det är inte i bokmässan som de verkligt stora frågorna om vilka politiska friheter vi kommer ha och inte ha står. Det är liksom inte riktigt där. Men när den mannen jag pratade med ute på Korsvägen säger att ja, vi vill ha rasbiologiska tester. Vi tänker att vi nog behöver utvisa en sådär
kanske 3 miljoner människor ifrån Sverige i förlängningen. Alltså han som då, en av dem som stod och delade ut flygblad för Nordiska motståndsrörelsen. Då är det ju viktigt att liksom bilda sig, att veta att det som kanske för öron som har vant sig vid den här politiska diskursen som du pratade om förut, Lisa, där vi kanske inte riktigt ens kan förstå att det här kan vara på riktigt och inte historia. Vi måste liksom bilda oss. Det fanns väl för 17 nazister som såg ut som tokar för 60 år sedan också. Lisa. Ja, tema bildning, det är väl alldeles utmärkt. Jag kan ju komma och hålla workshops för hela mässans ledning, tänker jag. Dessutom är det ju inte bara tema bildning, utan det är också tema Finland. Vi kan prata om hur svenska motståndsrörelsen har förgrenat sig där. Vad det innebär att gå till exempel som svart person eller homosexuell på gatorna i Helsingfors och riskera att bli nedslagen av nynazister som har importerats från Sverige. Så jag ser ju helt oanade möjligheter att sprida ett tolerant budskap 2017, om då bokmässan bara kan slänga ut. Men Lisa, kan inte du köra lite av den föreläsningen som du hade tänkt göra för bokmässan, när du säger att de är obildade när det gäller detta? För mig ser jag liksom den stora knepigheten är att de vinglar, de verkar inte, alltså, oavsett vad de tycker kring de här frågorna, så har de ju argumenterat helt koko och bytt åsikt. Ja, alltså två problem som bokmässan och många andra inom kultur- och mediesverige har. Det är ju ett, att man tror att yttrandefriheten på något sätt är helt total och gränsöverskridande. Och att den på något sätt skulle kunna slå ut hets mot folkgrupp, hets och liknande, vilket den naturligtvis inte gör. Det andra är att man inte har lärt av hur medierna arbetar. Alltså en debattsida tar ju självklart inte in vårt upprop om vi där propagerade för att Auschwitz inte fanns. Mm. Eller att vi ville stoppa all undervisning om förintelsen i skolan för att det är en judisk myt. Det var några av de här nazisterna utanför bokmässan tror för övrigt. Är det censur? Nej. Är det en inskränkning av yttrandefriheten? Nej. Det här kallas ansvarstagande publicistik. Och det är precis det som bokmässan måste lära sig. Och sen så det andra, det handlar ju också om källkritik. Att förstå att bara för att de själva kallar sig för invandringskritiker eller patrioter. Ja visst, fråga IS. Är de mordiska terrorister? Nej, de är frihetskämpar. Man kan ju inte som vuxenbildad människa köpa extremhögerns tal och deras språkbruk rakt av. Så att det är väl några av de poänger jag skulle vilja ta upp. Men alltså, tror du, alltså, på ett sätt verkar det som, alltså, tror du bokmässan vet vad de gör? Eller tror att de inte har koll på vad de gör? Alltså, för att det är det som för mig som är utomstående liksom betraktar det här liksom blir så att, alltså, att det går också olika rykten den här, så att jag, om varför Nya Tider ens fick vara med på bokmässan. Jag vill verkligen säga så här. Jag tror, det här är en professionell organisation, man ska inte bara kasta ut liksom verbala örfiler hur som helst. Men en mycket varnande signal tyckte jag var när bokmässan sa så här till GP att vi kommer titta på båda de här uppropen. Mm. Alltså de demokratiska kulturarbetarnas upprop och nynazisternas. Mm. Man då uttalar sig som att vi ska väga dem här, vi ska se vad nazisterna säger och så ser vi vad författarna och kulturarbetarna säger. Mm. Detta är ju fullkomligt groteskt och det är därför jag gjorde jämförelser som om pedofiler bjöds in till dagis, hustrumisshandlare till en debatt om våld i hemmet. Mm. Finns ingen som skulle göra någonting liknande. Det är en varningssignal att de inte förstår vad de håller på med. Mm. Ann? Nej, men jag tänker, jag är på det. Alltså det som du sa, det är klart att det är en professionell organisation och de hänger också ihop med resten av oss på något sätt. Alltså det är väl ändå omvittnat så att upprätthålla en demokrati är faktiskt ett svårt jobb. Nu undvek jag att säga utmaning. Jag har utmanat mig själv att inte göra det eftersom det är det ord som sägs varje gång det är ett problem. Det är viktigt och jag tänker inte säga, jag förstår att det har varit svårt för dem. Jag kan gärna säga det därför att jag tyckte faktiskt inte ens att det var enkelt, även om jag skulle vilja att det var så, att ta beslutet att åka till bokmässan det här året och så vidare. Alltså massa sådana saker. Men det här hänger ju också ihop med deras ängslighet och så vidare. Kanske ändå att rätt många av oss, och jag räknar in mig själv i det, inte riktigt
kan erkänna hur pass mycket det händer saker i det här landet, i vårt samhälle, i de länder som vi hör ihop med, som utgör ett hot mot oss. Jättebra poäng. Alltså, de verkar ju inte i ett vakuum. De är ju del av tidens rörelse. Det är helt sant. Och den här osäkerheten syns ju inte bara hos bokmässan. Då är till exempel Aftonbladets kulturchef Åsa Lindeborg själv hotad av extremhögern som skriver att när hon gick bort till Nya Tiders monter, de såg ju inte alls otäcka ut. De såg ju jättetrevliga ut. Ja, det är alltså blonda kvinnor om året i hästsvans som var lägervakter i förintelselägren. Alltså, jag blir så chockerad att man överhuvudtaget kan säga något så dumt. Och för er som sitter här som inte som kanske har haft turen då att slippa granska extremhögern, kan jag säga att många av dem har jobb, de har barn, de är gifta, det är unga, snygga, välklädda, välmående människor. Det är alltså inte 90-talets klischébild av skinnskalle och kängor. Så att det är tecken på den här glidningen som finns i tiden. Vi kan väl också fortsätta berätta Sveriges Television och Aktuellt inslaget som också publicerades dagen efter att det finns en fortsatt. Nu har vi en kvart kvar och vi har säkert, vi vill gärna att ni i publiken kommer in här. Och ni får prata i mick här så att också våra polare med som sitter framför sina lunchlådor och datorer. Vi har där och där. Fråga till Lisa. Vad har de stora bokförlagen sagt i diskussionerna? Det var det jag hoppades på att få med mig dem. Men det är så att enskilda förläggare från stora bokförlag som till exempel Natur och Kultur har skrivit under. Och sen är det hela bokförlag som till exempel Modernista, medelstort, jättegott renommé och så vidare som har skrivit under. Men de här tunga som jag hoppades på, Bonnier, Norstedts, som ger ut förintelseöverlevare och så vidare, de har inte skrivit under. Och det tycker jag är pinsamt. Jag tror att man är jätterädd, man är feg. Det är det enda. Jag säger inte bara sådär rakt av. Jag har diskuterat med vänner i bokbranschen. Jag vill gärna höra vad Ann har att säga. Att det är en rädsla för att stöta sig i en känslig kulturdebatt. Man vill inte alienera någon. Man säger att man vill inte ta politisk ställning. Fastän som någon undertecknare skrev att det överhuvudtaget ska behövas ett upprop för en nazifri bokmässa 2016. Det känns ju som att hela befolkningen i teorin borde kunna skriva under. Vad tror du? Alltså, till att börja med i denna faktaresistenta tid så vet inte jag varför de stora bokförlagen inte har gjort det. Men en känsla är ju förstås att de säkert står i ganska nära förbindelse med just bokmässan som organisation. Eftersom det här är deras gemensamma angelägenhet och de kanske ingår i den där interna processen. Alltså, mer vet jag inte. Sen kan det också finnas rent och krasst ekonomiska argument. Man förlorar ganska mycket cash på att inte ställa ut. Det kan jag verkligen gissa. Det var ju ett antal stora förlag som gjorde mer av en ekonomisk bojkott något år. Jag kommer inte ihåg vilket det var, alltså att man inte kom hit. Men de kom ju tillbaka sen. Men jag tror inte att det finns en sån risk. Jag tror att om till exempel Bonnierförlagen eller Norstedts sa att vi kommer inte om de här kommer. Det finns liksom ingen möjlighet att bokmässan skulle välja extremhögen för en sån tung ekonomisk kraft. Så det blir också lite av en icke-fråga. Var är den ekonomiska risken? Jag kan inte se den. Fråga här till vänster. Ja, alltså det finns en annan tolkningsmöjlighet. Och det är ju att förlagen inte har valt den strategi ni har valt. Ni har ju valt att inte prata med bokmässan. Ni har valt att sätta ett hot. Och så har sagt att lyder inte det så kommer inte vi. Det kan ju vara så att de stora förlagen har tänkt att vi vill prata om det här. Vi vill diskutera det här med bokmässan innan vi bestämmer om vi ska komma eller inte. Ni har gjort det omöjligt för er själva att föra ett samtal med bokmässan. Och det hjälper ju inte att du sitter, Lisa, där och är hånfull mot bokmässans ståndpunkter och säger att de inte fattar att, vad du sa, att yttrandefriheten inte slår ut hets mot folkgrupp. Det vet bokmässan mycket väl. Eftersom hets mot... Ja, du sa exakt... Ja visst, men tror du att det är så att de förstår det? För jag tror inte det. Nej, men jag vet att de förstår det eftersom jag satt som samtalsledare på den debatten och var noga insatt i det som hände. Och, men om jag får prata färdigt? Får jag prata färdigt? Nej. Alltså, om hets mot folkgrupp ingår i den plattformen som är basen för vem som får ställa ut
Och det är så, Olof, att ingen har bjudit in Nya Tider. Det är många här som säger att de är inbjudna, utan de fyller i en lapp och ber att få och säga att de vill vara utställda som alla andra. Och den här typen av grupper har funnits säkert i 10-15 år. Och några som är väldigt bra på att visa det är Expo, som varje år möter de här oerhört otrevliga och aggressiva människorna i väldigt hotfulla samtal i sin monter. Och sen utanför mässan så är det ju så att efter han tog sin bild så kom ju polisen ut. Efter alla hade varit upprörda, vilket man ska vara, på Facebook, så kom ju polisen och tog i frågan. Och det här är inte första året de står där. De har stått där i flera år och mässan har ingen möjlighet att bestämma. Men de kan direkt, de får reda på det, ringa polisen, vilket de gjorde i år. Och vilket de har gjort tidigare år också. Bara för att hyfsa debatten. Sen tycker jag att man, när man gör som ni då, säger att om inte ni gör som vi vill så kommer inte vi nästa år. Så talar man om för den man vill prata med, som faktiskt har sagt det, att vi vill prata med folk. Vi vill prata med omvärlden. Vi har gjort fel. Men ni säger, vi vill inte prata med er. Gör som vi säger eller så kommer vi inte. Det är den tonen ni använder i uppropet och den tonen ni använder. Och jag tror att de stora förlagen har valt en annan ton. Sen, jag är inte klar. En grej till. En grej till bara. Lisa, du har haft hela timman. Så, okay. Ja, men hon är också den inbjudna gästen. Ja, men då säger jag tack för mig. Vill du svara nu eller tar vi det sen? Jag vill bara en fråga tillbaka. Du menar alltså att vi ska diskutera vilka Nya Tider är? Du menar att det räcker inte med de tiotusentals tecken som granskande journalister har lagt på att avslöja vilka de är? Du tycker att det krävs mer diskussion om det för att fatta ett beslut, eller? För faktaunderlaget är ganska tjockt. Ja, Lasse får prata. Okay. Det är retorik det du säger nu. Du ställer frågan och så svarar på den själv. Frågan är ju inte om Nya Tider ska få vara med nästa år, utan frågan är ju vem ska få vara med, på vilka grunder. Men ni tar inte den diskussionen. Vad gör ni nästa år när SD kommer dit och Gamla Tider och nästa Nya Tider kommer och lurar sig in? För det kan de göra. Det var inte många medier idag, förutom du och några till som har studerat de här och Expo, som kunde avslöja de här innan. Expo sa inte ett ljud. Expo sa... Det är bara att titta på hur media skriver enligt Expo. Ingen av dem gör egna analyser. Alla är rädda för att säga att det här är nazister. För de är dåligt pålästa. Men bara en sista grej då. Alltså när ni för såna här diskussioner, när vi för såna här diskussioner, så är det bra om man inte pådyvlar de andra grupperna saker som de aldrig har sagt eller vad de står för. För man får en väldigt konstig debatt sen när man ska, så att säga, för ett samtal. Ni verkar inte vara intresserade av ett samtal. Vilken åsikt på vem? Bokmässan, vi vet ju vad bokmässan står. Vi vet ju att de fick reda på vad Nya Tider är för aktörer och att de ändå inte valde att avbryta samarbetet. Det är fakta som vi alla har. När de fick reda på det så bröt de. Det var det första beslutet. Det var väl jättebra det. Ja, men du sa att de inte gjorde det. Jo, men sen ändrade de ju tillbaka. Ja, av juridiska skäl. Men okej, okay, jag tror att vi också kan sammanfatta det här åsiktsutbytet i diskussionen tyst diplomati versus politiska upprop. Ann, du vill svara. Jag vill bara, men jag skulle vilja att kanske fråga, att du har det här eftersom det är ett direkt svar. Jag skulle bara vilja understryka, om det nu ska vara fakta, att vi visst pratar med bokmässan. Jag har ett möte inbokat med vd. Alltså jag kan inte förstå att det ligger en motsättning i att jag sitter här i offentligheten och diskuterar saker som också är sagda i offentligheten och att vi pratar med dem, för det gör vi. Och Lisa, du pratade ju uppenbarligen med Jag pratade med dem för en och en halv timme sedan, ja. Vi har en fråga här framme i publiken. Ja. Ja, hej. Jag ska försöka ställa en fråga. Ja. Från publiken till skillnad från den förra frågeställaren. Och vi tar en ni får ta den diskussionen. Precis. Och då är det så här att Lisa pratar lite om extremhögerns språkbruk och beskrivning av sig själva, att det hela tiden man förnekar liksom egentligen vad man står för och försöker skifta ord och byta betydelse på ord så att man kallar sig någonting väldigt trevligt. Och att den här svenska försiktigheten, att folk inte, det pratade ju faktiskt frågeställaren här också om
att man inte vågar tala om vem som är nazist och vem som inte är det och så här va. Och sen i ljuset av det så finns FN som liksom har kritiserat Sverige i en massa år för att man inte förbjuder rasistisk organisering. Då lämnar jag bokmässan lite grann och funderar på, förutom bokmässans ansvar, alltså finns det något napp från politiskt håll att liksom se det här, vad som händer och ta upp den där grejen? För lösningarna kanske i slutändan är politiska. Bokmässan är ändå en ganska skyddad verkstad jämfört med hur det är på andra håll. Lisa? Jättebra fråga, bara kortfattat. Jag har inte gjort någon liksom aktuell enkät med politiska partier. Jag har ingen aning om var de står. Men det jag vet är att politiker som sitter i Bryssel blir verkligen uppmärksammade på den här frågan. Oavsett om det är från höger eller vänster. Det är någonting som kommer upp när man jobbar i utlandet, om man föreläser i Tyskland om det här. Att vi har misslyckats med att förbjuda rasistiska organisationer. Det är lite av en skamfläck. På samma sätt som lagen om hets mot folkgrupp är en papperstiger i Sverige. Så vi är mycket dåliga på det. För att inte nämna rasistiskt näthat och hot. Det är en absolut majoritet. Det pratas om 96% av alla anmälningar läggs ner direkt av polisen. Så Sverige på en rad fronter är mycket dåliga på att agera mot rasism, mot hat, mot hets och mot trakasserier. Det är någonting som är lite av ett vilda västern i lagrummet. Och självklart påverkar det också debatten. När man vet att ingen kommer någonsin dömas eller ställas till svars. Då blir det också ofarligt att yttra sådana saker som Nya Tider gör. Och därav tror jag den här tveksamheten kommer. Man kanske måste diskutera, man kanske måste titta lite närmare på vilka de är. Måste granska dem lite grann. Man vågar helt enkelt inte. Man tycker inte riktigt att man har kunskap nog att sätta en fast stämpel på dem. Ann, kommentar? Ja, det är en kommentar. Det är liksom ingenting som jag kan säga att jag vet. Men jag tänker att det här slaget om språket är ju förstås... alltså, det är ju väldigt viktigt också. Många av de här sakerna är svåra. Jag har en känsla av att den här svenska oförmågan att skriva under på det har att göra med kanske att man uppfattade... de förbud som FN då har riktat krav på, som också infördes i en del europeiska grannländer, som väldigt mycket de handlade om att reglera ett arv efter det andra världskriget. Och vi hade i Sverige en idé om att vi inte hörde till det. Vi hade inte haft de problemen som man var tvungen att hantera i Tyskland eller Italien och så vidare. Det ser annorlunda ut nu. Jag tror att självklart så skulle ett förbud mot rasistisk organisering skulle ge upphov till en massa problem. Liksom att dra den där gränsen. Vem är rasist? Vilken organisation är rasistisk? Men jag bara tänker att vi får ju också väga det mot det hot mot oss alla som det rasistiska våldet är. Och det är väldigt mycket större nu än det har varit, även om det har funnits länge. Ett annat tecken på den här okunskapen kring vem är rasist, nazist och så vidare är ju att pressstödet plötsligt har börjat användas i vissa debatter, till exempel av Janne Josefsson i SVT-debatten, och att då påkalla det som någon slags legitimitetsstämpel, vilket det inte är, vilket har ansetts så problematiskt att till exempel Fokus tidigare chefredaktör lämnade pressstödsnämnden just för att han tyckte att det var så absurt att Nya Tiders föregångare fick miljoner i pressstöd. Så det är ju ytterligare tecken på det här. Man känner att ja, men det där, de får pressstöd, det är statligt. Finns ingen granskning. Du kan vara hur antidemokratisk som helst och ändå få det stödet. Tyvärr. Något man hoppas kanske ska ändras i framtiden. Vi börjar närma oss slutet. Jag tror att vi har tid för en eller två kommentarer eller frågor till. Kanske jag kan fråga. Ja. Jag tänkte den här frågan, vad vill vi ha för bokmässa 2017? Om det nu är, ja, jag tycker det är en rolig fråga att tänka på. Och nu när ni inte har ordet så får ni gärna säga någonting mer om vad ni vill ha för bokmässa 2017. Förutom en nazistfri. Ann. Ja, jag vet inte. Och lite grann så kände jag, nu är jag säkert en sån här människa som verkligen inte kan tänka utanför den där boxen som husen vid Korsvägen är liksom. Det är som att den måste se likadan ut, att B-hallen alltid är B-hallen och sådär. Okej då, jag tycker ju inte att det är, ja, en avgiftsfri bokmässa, en bokmässa där vi verkligen aktivt bjuder in väldigt många, där vi inte bara de stora förlagen är de som sätter agendan och så vidare. En sån bokmässa, en bokmässa som satte liksom det fria ordet
konsten, samtalet i centrum på riktigt. Ja, det skulle jag vilja säga. När jag träffade bokmässan i morse så sa de så här med självklar ton. Ja, självklart ska ju alla kunna känna sig trygga på bokmässan. Men det är så att det var inte så i år. Det var långt ifrån så. Det var folk som blev utsatta för olika typer av hot. Och mer eller mindre direkta eller indirekta trakasserier. Så det vill jag se nästa år. En bokmässa där alla, oavsett etnicitet, politisk inriktning eller sexualitet och så vidare, ska kunna känna sig trygga. Medverkande som besökare. Och jag vill bara förtydliga, självklart bjöd inte bokmässan in Nya Tider, utan Nya Tider anmälde sig själva. Så att det är helt sagt, så att vi inte säger någonting som inte stämmer. Bokmässan 2017 med bildningstema. Den här yttrandefrihetsmontern som Penn och ett antal olika aktörer hade, som liksom var på den finaste platsen i den berättelsen, att där på det sättet skulle man uppmärksamma yttrandefrihet. Och det man lyckades väl med i den montern, om man ska recensera det, så var ju att uppmärksamma yttrandefrihet internationellt. Att det liksom är en berättelse där det finns en global blick, att man ska liksom ha det. Några tankar eller liksom någonting från det, för att där tror jag att man ska säga någonting, så att, tror att man lyckades med den, bättre med den globala utblicken kanske. Men alltså, det händer ju alltid en fantastisk massa spännande och bra saker på de här tillställningarna. Den montern, eller det liksom, den platsen var ju ett sånt ställe också. Alltså, Internationella torget är ju ofta ett helt fantastiskt. Där pågick dock en del, inte bara det här som hände Emmaus seminarium när Nya Tider var inblandade. Det pågick faktiskt en del andra konstigheter där med regeringar som agerar mot svenska solidaritetsrörelser och sånt där. Så att det händer ju alltid saker. Men det har ju också att göra med förstås att här finns det faktiskt plats och utrymme för en massa konflikter. Och jag vill att bokmässan ska fortsätta vara det. Det kan jag väl bara säga. Jag är inte så intresserad av att gå dit och prata med mig själv och några som är lite lika. Utan det är ju någonting helt annat vi är ute efter med det här. Och jag vill bara säga en sak till också. Det är varje gång man reser ett bojkottkrav så är ju det i någon mening en konfrontativ handling. Men bokmässan fick ju också brev ifrån min lilla tidskrift och från många andra innan själva. Ja, precis. Och jag tror säkert att det var flera. Så det fanns ju en kommunikation redan innan. Och en aktör av bokmässans dignitet. Jag förstod de juridiska spörsmål. Det var uppenbarligen så att det gick inte att bryta ett kontrakt, som det ju faktiskt är man ingår med en utställare, utan juridiska konsekvenser. Men visst hade bokmässan kunnat ta den. Man hade kunnat ta en böter, eller man hade kunnat ta ett ingripande som hade ställt de här frågorna på sin spets. Det hade kostat, absolut, men vi kanske hade vunnit på det också. Jättebra sagt. Jag tänkte precis säga, vi hade väl kunnat göra en crowdfunding och betalat de där tusentals kronorna i böter då. Och det är ju så att organisationer som Simon Wiesenthal Center är ledande organisation på att fördöma bland annat antisemitiska hatbrott och yttringar, skrev ett öppet brev till mässan innan och bad dem, så att det här är ökända högerextremister, kända internationellt sett. Ni har hets mot folkgrupp lagstiftning i Sverige. Snälla, låt inte dem medverka på denna stora kulturhändelse. Ja. Några mer tankar, kommentarer, frågor? Då tycker jag att vi lämnar den stora debatten här och gärna tar diskussionen med varandra efteråt. Göteborgs litteraturhus, jättestort tack att ni tog tag i detta och ordnade det här samtalet. Tack Lisa. Tack. Tack.